Glöm inte att lyssna på PSS podcast som släpps först på Patreon och sen vecka efter till podcastplattformar som Spotify. Okej, det är filmdags idag. Idag kommer jag nämligen att filma då en liten sån här videosnutt som handlar om mjölkförpackningen som har ju stört mig. Och det kan vara så att ni kanske har sett en video, för det kanske har släppt ut innan ni ser ju detta. Eller kanske kommer det som sen efteråt, för jag vet inte när det här video släpps. Och jag håller på för fullt och laddar kamera som ni ser här. Så ser ni faktiskt att den håller på att ladda just nu och ska försöka ladda så fullt som möjligt så att jag kan filma hela dagen. Och jag ska nu vilja prata om alla de här kamerorna som jag ju använt när jag skulle som filma. Och jag kan tänka mig tillbaka faktiskt på 90-talet när vi hade en sån här jättestor svart kamera så man kunde bara titta in på linsen för att filma. Och det var inte mycket man kunde göra med det, bara just att man filmar lite så semesterbilder och lite såna här video där vi gjorde någonting som de var tvungna att fånga på bild. Sen hade vi då en kamera där det har en vridbar skärm som man inte behöver titta in på linsen. Och så var det faktiskt mycket såna här, man kunde lägga in några effekter på bilden. Och det, jag tycker det är väldigt roligt att leka med det. Men sen efteråt så hade vi då en kamera, och jag tror att då hade vi då en kamera som inte gick på såna här kassetter utan gick det på hårddisk. Men jag tror att just i den läget så gällde ju alla upp med att filma med videokameror. Men som sagt så håller jag på och försöker göra med video av det. Och jag tror att den kameran så har jag då använt när jag gjorde det här The Ultimate PSS Minifilm 3. Där jag filmade den här Pringles-sketchen. Så det var det enda jag har filmat med det. Men jag har inte filmat så mycket av det. Jag har bara använt webbkameran när jag skulle göra lite sådana filmsnuttar. För då var det ju så att det var jättekomplicerat att kunna hitta ett sätt att föra över video till datorn och sen börja klippa. Men det var ju kanske redan 2009 som jag tänkte så här att jag skulle nu vilja påbörja och filma på riktigt. Så jag ska visa kameror som jag ju då haft. Som till exempel det här är då mitt första privata kamera. Och den är ju faktiskt så liten. Och den är ju också mer användbar för att kunna hålla i så här. Och det bästa med den här kameran är ju för att den är ju så liten så att du kunde som rymma den i fickan så här. Så det är ju så praktiskt. Den här kameran har jag då använt när jag gjorde ju som veckans snackis. Och det bästa med just det är ju för att den har ju faktiskt SD-kortläsare. Och det som jag tyckte faktiskt var bra med att använda med SD-kortläsare, det var ju för att då kan jag som ta ut och stoppa in det direkt i datorn och föra över det och sen börja klippa. Så därför var faktiskt väldigt bra att ha. Men sen så uppgraderade jag kameran eftersom att som ni ser på klistermärken så är det på 720 pixlar och det var faktiskt det första HD-kvalitet. Men då uppgraderade jag med en sån här kamera, då är det på 1080 full HD. Så jag uppgraderade det för att jag ska kunna filma i full HD. Och då är det som en vanlig kamera som du håller så och sen börjar filma.
Jag vet inte hur jag ska säga, för jag har inte filmat så mycket av det. Det är bara semesterbilder och jag har fotat. Ljudet är kass med just det här. Bara för att den kanske inte har den här baset. Men jag har ju inte filmat så mycket av det. Bara vissa saker har jag använt till YouTube. Men när jag gick på gymnasiet så har jag ju använt då en systemkamera. Som jag har som fotat och sen använt till Photoshop när vi skulle göra som tidningen och leka lite grann med bilderna. Och då fick jag ju då höra då att det fanns ju då systemkamera som kunde ju faktiskt filma. Och sen när jag kollar på när de har ju som filmat med de systemkamera, så tycker jag faktiskt att det såg riktigt bra ut. För det var ju riktigt bra bildkvalitet. Och det var en stor skillnad mellan hur det var med vanlig kamera. Så då hade jag ju då skaffat då en systemkamera med videofunktion. Så det här är då det första kamera som jag har ju som skaffat. Och det är faktiskt en Canon EOS 600D. Och när jag filmade med det var ju faktiskt en riktigt bra kvalitet. Men jag minns ju faktiskt alltså när jag hade då i min skolan att jag var borta på stället och ska göra en sån här informationsvideo för just platsen. Och då hade de en sån här vanlig en jättestor DV-kamera, väldigt professionellt. Men det var ju då när jag testade med att filma med just det och med systemkamera. Då märkte jag någonting mellan dem är att den DV-kameran har faktiskt en annan kvalitet. Det kunde ju köra upp till 1080. Men det var som att den hade inte den där kvalitet som systemkamera hade. Så därför vinner ju just systemkamera, för den hade ju så bra bild. Om man ska kunna titta skillnaden mellan vad jag har använt kamera. Med kortfilmen Ljuskamera hem så har jag ju då använt den här DV-kameran. Och då ser ni ju på direkt hur kvalitet är. Men om man tittar på självaste kortfilmen Soptunnan som jag har filmat med systemkamera. Och jag minns ju då när jag skickade just den video till en sån här filmgala. Och då hålldes det i Solna i filmstaden Råsunda. Så då hade ju den här kortfilmen visade på biografen. Och när jag och kompis som gjorde ju den här kortfilmen såg ju vårt kortfilm visa på bioduken, då tyckte jag faktiskt att det såg riktigt bra ut. För det var ju som att man satt och tittade på en film på en bioduk. Så det var ju faktiskt helt otroligt. Så den här kameran har varit med länge och har varit roligt att göra roliga bilder med det bästa kvalitet. Men nu har ju den här kameran pensionerat. För att det var då när 4K var som aktuellt. Och då tänkte jag på att då kanske jag ska skaffa en ny kamera så jag kunde som filma i 4K. Och då gjorde jag det och då skaffade jag då ett Panasonic Lumix. Jag vet inte vilken modell det är, men det heter ju då Lumix. Och den använder jag just nu när jag skulle filma. Och den hade ju som 4K som jag kunde filma. Men en bonus med den här kameran som jag inte hade haft på min förra är att den har en autofokussystem. Och den hade ju det, men då kunde man ju som trycka ner för att autofokusera och det började låta. Men det gjorde inte med den här kameran, så det var ju faktiskt riktigt bra. Och den kunde som känna av så att den kan alltså fokusera på det. Som till exempel när jag sitter här på soffan och ska börja filma. Då kunde den fokusera på min ansikte till det kvalitet. Och förstås så har den som en touchskärm så jag kan som trycka på skärmen vad jag ska göra. Men nu är det inte mycket att säga om det, för att nu ska jag börja filma, så jag ska
rigga alltihop så jag gör mig beredd. Jag ska nämligen hitta rätt kläder som jag ska då ha till video. Och så ska jag försöka raka mig för att det syns ju tydligt när jag ska filma i 4K. Så vi hörs lite senare då det är dags att börja filma. Så det var tyst läge så. Yes, så där. Så, nu har jag gjort så att nu har jag gjort allting redo. Så nu har jag satt igång kamera. Och jag har nu satt lilla såna här sändare så att jag kan sen sätta på den mikrofonen. Just nu så laddar ju just den mikrofonen. Och man skulle tro att det skulle vara så enkelt att man sätter upp en kamera framför sig och sen börjar filma. Men det finns ju faktiskt mycket att tänka på alltså, när man ska göra så här riktigt bra. Och jag tänker visa er alltså, hur det ser ut. För att när ni ser mig just nu så är det så här som vanlig video brukar vara. Men hur ser jag på kamera? Och det ska jag visa er hur det ser ut. Så här ser det ut när jag sitter framför kamera. Och som ni ser här så har jag då en sån här kontorslampa. Så att det kan alltså lysa mig. Och det är för att jag ska få lite extra ljus på mig så att ni kan se mig ju bättre. Och sen vet ni då att det här så har jag då självaste kamera med den här linsen. Hej på er! Men sen har vi också här under så har jag lagt min iPad under linsen. Och det här är då min prompten på det jag ska säga i den här video. Och det roligaste med just det är att när jag ska som läsa in så kan ni ju då märka alltså från mina ögon att jag börjar titta ner lite grann. Och därför så har jag som den under linsen. Försöker göra så närmaste som möjligt för att det inte ska synas när jag ska läsa. Så jag ska visa som en exempel. Just nu så tittar jag på linsen och just nu så tittar jag på prompten. Så ni kan alltså se skillnader hur det är. Men jag måste ju som läsa in för jag kan inte läsa som utan till och då kan jag lätt glömma bort vad jag ska säga. Så det är bra att ha den här prompten så jag kan läsa över det som jag ska som säga till just den här video. Men då måste jag som styra den här prompten och det skulle vara konstigt om jag skulle bara gå fram och sen bara scrolla med fingret. Men vad jag har gjort så är det så att jag har tagit den här datamuset och kopplat med Bluetooth till min iPad. Så jag kan alltså ta den och så kan jag som scrolla över den här texten när jag ska säga min nästa meningen till nästa tagningen. Så det är hur det funkar när jag ska som spela in video. Ja, sådär ja. Då har jag mikrofonen här så nu ska jag som spela fast den på skjortan. Och så ska jag se till att sätta igång. Och nu ser man så här att nu lyser det grönt. Och så ser jag här på sändare att nu är den också grönt. Så då går jag in på röstmemo och trycker på rec. Och nu börjar den spelas in. Och vad jag brukar göra när jag sätter igång alltihop, när jag börjar spela in på kamera och på mikrofonen, så brukar jag göra så här i början. Video 1. Och det är för att när jag säger som video 1, då när jag ska som sitta och klippa och ska leta efter vilken material som jag ska som synka, för det är det jag kommer att göra sen efteråt. Då vet jag ju vilken del är det som jag kan alltså synka med video och på ljudet. För den spelas in separat. Och den här klappningen, det är för att då kan jag som göra en synkning så att det blir exakt samtidigt. Så det inte blir som en fördröjning. Men det är inte någonting som jag brukar göra manuellt. För att på det programmet där jag sitter och klipper så gör jag ju det alltihop automatiskt. Men det är ju bra att göra det, för man vet ju aldrig om det ska som krångla till när jag ska som synka med de här materialet.
Okej, så nu ska jag som sätta igång och då har jag som vattenflaskan här redo, så eftersom jag är så torr i munnen så jag vill inte att när jag ska sitta och spela in börja slamra lite grann, så jag måste ha lite vätska. Så där ja. Och då sätter jag igång. Ja, ni hörde rätt! Färsk mjölk! Alltså har ni förstått rätt vad det här menas? Alltså att mjölken som vi dricker ur är faktiskt färsk. Men så är det ju inte det. Jag menar, det här har jag haft nu för några dagar efteråt. Tom det. Ja, ni hör... Nej, jag måste ha det där blicken. Ja, ni har rätt! Färsk mjölk! Alltså har vi förstått vad det här menas? Alltså att det är mjölken som vi dricker ur den här förpackningen, att den är färsk. Men så är det ju inte. Jag menar, det här har jag haft på några dagar, så jag skulle inte säga att den är färsk. Så mig lurar de inte, och jag vet det talar jag om det. För det är så att ordet färsk, det betyder faktiskt att det produceras ju först. Alltså att det kommer ju direkt. För om det står ju färsk mjölk så ska det vara färsk. Men om man tänker bara lite grann så här, vad kommer ju mjölken först? För det kommer ju först från en kossan, som sen hamnar ju mjölken i en tank, som sen kommer ju en tankbil som kör ju till fabriken för att sen göra det här. Så det är ju inte mycket färsk över det. Alltså, ska vi kalla det för rå ägg till stekt? För det är ju inte det, för när den kläcks så är det ju rå. Okej. Och nu när jag filmar detta så kan jag då bevisa med metadata att jag filmar det 16 november. Alltså kan jag då bevisa att den mjölken som jag håller här är inte färsk. Så, då har jag filmat klart och det här är den sista scenen. Så nu så stänger jag av ljudet från min mygga. Så där ja, och så går jag fram till kameran och så stänger jag av det. Och nu när allting är filmat och klart och jag har allt det här materialet, så är det dags att föra över. Och några brukar ju använda en sladd till datorn och kameran för att föra över. Men vad jag brukar göra är att jag brukar ta upp den här kortet och sen så stoppar jag in den i läsaren. Sådär. Och så öppnar jag upp det och går in. Och sen så tar jag allt det här och för över. Bara så här, så behöver jag bara vänta en litet tag tills när den är klar. Och när det gäller ljudet, när jag spelade in, så spelade jag in det direkt från min telefon när jag spelade in med myggan. Så då brukar jag gå in här och så väljer jag ut det som jag ska föra över. Och så trycker jag på dela och airdroppa den till Macen. Och så där ja. Så då förs det över ljudet från min telefon till datorn. Så då har jag det och sen kan jag då ta den här och lägga över det till min hårddisk. Så nu har ni sett mig göra en sån video. Men det behöver inte vara just det, utan jag brukar ju göra en recension eller kanske en kortfilm med skådespelare. Och det ska jag just vilja prata om när det gäller just när jag har som skådespelare. För det brukar vara så att jag brukar ha mina kompisar som kan ju som delta. Och de har ju inte sån här erfarenhet om just skådespeleri, men de är ju ändå välkommen att vara med i just det. Men så länge man följer instruktionen under filminspelningen. Och jag kan säga så här att arbete blir ju lättare om man spelar utan ljud. Som till exempel när jag gjorde som soptunnan. För då körde vi ju som utan ljud. Och det bästa med det är att då kan jag ge direktionen, alltså instruktionen i real time. Utan att det hörs någonting i tagningen så kan jag bara slänga in ljudeffekter så att det hörs. Och så när det gäller recensioner
så brukar jag göra så att om det är en produkt som jag skulle som recensera, så brukar jag ju filma några snuttar i förvägen som jag kan ju som nämligen klippa in tillsammans med det manuset som jag har ju skrivit och den här ljudinspelningen som jag gjort innan. Men hur håller jag reda på vilka material som jag behöver? Så brukar jag göra så att jag tar upp en lista som jag har ju som skrivit ner vad jag behöver. Och så tar jag och filmar någonting, och när jag har den här materialet eller kanske hittar det på nätet, det jag behöver, då tar jag upp det här och så bockar jag över det, så vet jag att jag har ju just det. Men det gör ju ingenting vilken kamera man använder, vilken ljud man spelar in och vilken ljussättningen. För det kan ju nämligen variera. Så nu är all materialet överfört till datorn, och så har jag även samtidigt fört över till mitt redigeringsprogrammet Final Cut Pro så jag kan börja klippa. Och jag ska visa en sista sak, och när det gäller då, eftersom jag spelade in de här materialet separat, då ska jag visa er hur jag gör när jag ska som synka. Och det är att på det här materialet, om ni hör på detta, om digitalboxen, då hör ni faktiskt att det är en annan kvalitet till skillnad av den här. Ni har sett mig ranta och då kan ni höra skillnaden med båda ljudet. Så jag brukar göra så att då tar jag ju då de här materialerna, det och det, den ska som synkas. Och så högerklickar jag och så klickar jag på Synchronize Clips. Och när jag klickar det så gör jag så att då skriver jag nummer 1. För jag behöver inte ha någon löjlig namn att kalla det. För jag kallar det här för video 1 som ska synkas. Och så trycker jag på OK. Och så håller den på och synkar under tiden. Och där kommer det. Där kommer den här synkade video. Och då kan jag som ta den och dra in den, och då är allting gjort. Så nu så kommer jag att börja att redigera den här videon som jag har gjort. Och klippningen, det kommer ni få veta senare i en annan kapitel. Nästa gång kommer jag visa er hur jag animerar. Men vill ni inte vänta så kan ni se det redan just nu på patreon.com/pss.